Nu ska vi prata blommor och framförallt vad man kommer att få se sen senare. För det, är nu man, det är inte för sent man kan börja odla. Men Jag ska citera ur en ny utkommen bok. som är helt underbar. är Så står det så här om författaren själv. Om jag vore en planta så skulle jag vara en rabarber. Först upp, sur som fan, men med ganska, med en ganska underbar med rätt mängd. Sånt. Ja. Välkommen hit, Mikael Windefeldt. Ja. Har du nåt socker? Ja, det måste kanske ha. Men du såg ut som du var ganska... Jag är inte så sur. Ja. Inte idag i alla fall. Men du, det, för, för, varför, vi kan ju börja med rabarber. Tycker du så mycket om rabarber? Är det det som är ja, eh, rabarber är ju alldeles fantastiskt. Den är enkel, mm. den är kravlös, den är tålig. generös. Den är oerhört tålig, mm. den är, gillar vårt klimat är som fan får man ju säga. Absolut, och, och det som är fantastiskt, eller ovanligt med rabarbeheten är ju faktiskt i princip oätlig som det är. Man måste liksom mm. göra någonting med den. Man måste koka den, mosa den, steka den, mm. ungsbaka den och så behöver den... Har du bara så här, för det är väldigt många här recept i din bok. Tack. Har du bara något sånt här knep för att få den, inte bara rabarberpaj utan något annat? Nej, men jag gör rabarberchutney som jag tycker mm. det är supergod. Och sen så gifter sig rabarber och jordgubbar väldigt väldigt bra. Jag gör mm. en mm -hmm. Alltså Superenkelt. Det låter avancerat. men det är... ja, Då blir det man från jordgubbarna. Alltså, ja, och, som... och, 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 och lite kardemumma till också. Mm. Vad härligt. Du har en fantastisk trädgård. Och det är det du bjuder in alla läsare till den här. Boken kommer nu här om några dagar. Och vad man kan känna när man ser de här bilderna att. Det vet jag som är också trädgårdsinserad. Det är inte bara att låta en trädgård växa utan det är hur oh, mycket jobb som helst bakom. Oh. Jag tror vi har en bild på dig med grepen i handen. Vad är det för års tid Det är nog kanske som nu här med mm. början på april, mitten på april. Och det är egentligen där det börjar, vet jag inte, det är hela året. Men om man ska få bra... Ja. Det är jorden hela, jorden är, det är ju viktig och ja. Jorden måste man ta hand om. Man måste också lära sig att älska jord, jordens doft och mm. hur det känns. Och jag gillar inte att handska på mig, utan jag gillar liksom känslan av riktig jord. och gödsel. Ja, man, känner, man känner strukturer och fuktighet. Och, um, jag gillar även liksom känslan av gödsel. Och man, blandar, alltså det blir en, man känner look, look, hur luckrig jorden är. Mm. Om man behöver har man gjort ett bra förarbete så blir, får man verkligen skörda sen, Så ja, då blir det mycket bättre. Absolut, jorden är viktig. Mm. Men du, du, man är van att se dig och tittarna säkert också med där du står uppklädd och snygg, det är du ju nu också men på men man fattar jag på fint kalas här. Ja. <laughs> men sen, så är, har det här varit din fristad att, att dra ja. dig till den här trädgården där du får... Å ena sidan så säger jag i boken att jag inte tror inte på det att man är född med gröna fingrar. Mm. Men om det nu är så att, att, att man har någon slags medfödd talang eller känsla eller intresse, då har jag det för att jag är född med det. Mm. Och har en, så, så långt jag kommer tillbaka sedan jag var kanske 4-5 år mm. så hade jag trädgårdsland och hört på med min morfar. Och, gräva och odla, så jag har alltid, alltid hållit på med det. Mm. Och jag tänkte på det för min mormor var den som också fick mig att bli så trevligt det, så? Ja. det här är ju bara helt fantastiskt, som Djurgården eller Rosendals trädgård på jugon eller något. Det här är hemma hos dig, din drömblik i uppfyllelse. Ja, ett dröm, drömmen om ett växthus. Aha. För det hade du även med morfar va? En lite, lite annan variant. Ja, jag förstår det. Men det var ändå hans dröm också, jag ja, förstår. Ja, och vår gemensamma dröm. Men då, på den tiden, det här det jag, är jag var liten, då hade vi eh, ett oerhört enkelt växthus mm. med eh, alltså bara en, enkel plast som man häftade mm. upp. Och, och det behöver inte se och ut så här. det funkar ju så också. Det var precis som jag säger, man behöver inte ha exklusiva växthus. Det här använde jag ju både som växthus och som lusthus. Mm. Så att jag dukar igen upp till middag där och jag läser där och jag... Mm. Det ser helt underbart ja, ut. Det Men min... det tog tid. Du är ingen sån där person med tålamod om jag har förstått dig rätt. Nej, fast det får man lära sig med i trädgård. Ja. Att naturen har liksom sin gång och den kan man inte forcera utan mm. det tar tid och det måste få ta den tid det gör. jag mm. och... har lärt dig tålamod? Enormt mycket och framförallt så märker man ju att väldigt mycket av det jag gjorde från början och förhastat mm. har jag fått göra om därför mm. att det var för bråttom eller jag slarvade eller jag hade inte tänkt igenom eller mm. jag lät inte... Trädgården eh, kommer till tals. Det låter lite flummet, men det är faktiskt så att det mm. finns ju någonting i en trädgård. Om man lyssnar och ser. Ja, om man är känslig och om man anstränger sig mm. så kan man höra. Innan vi tittar nu ser jag i bild här att eh, vi har någonting som inte man ser kanske i bilderna där hemma, men det doftar. Doft Otroligt. Vi haft. Ja, vi släppt doft <laughs> Det doftade redan utan att jag tog i den, mm. den här pelagonien. Och det här är också det här som man blir nästan rörd över Pelagonierna för de är så tåliga man kan nästan Snälla. inte misslyckas. Nej. Så den här man... ser väldigt risig ut. Ja, men jag, tänkte så här, jag friserar inte till den, här tiden, den. får komma hit som Den är. Mm. Och så här ser de ju ut efter vintern. Och även Mina gör det. Och då, då har de bott i växthuset. Och då har De på kanske 7–8 plusgrader under vintern. Det är uppvärmt växthus. Mm. Man kan ju säga Så här blir det sen, även om den ser så risig ut. från början. Eh, har du bra tips hur du får dem att ta fart så här och bli så här fantastiska? Kärlek. Det så gillar ju pelagoner att torka ut. Man får liksom ja. inte övervattna dem. De får aldrig stå med vatten på fatet. Eh, näring, mycket näring. Mm. Och så att man lär sig att beskära dem. Eller att man inte är rädd för att... kanske inte just, do, just doftpelagoner, Men andra pelagoner gillar ju att man beskärar dem. För okay. att de... Du Den här till exempel. Klipper du ner den helt och hållet? Nej, inte doftpelagoner. Nej. De får man inte klippa ner. De, de blommer rätt oansenliga, väldigt tråkiga blommor. Det här är ju liksom doften, och så tycker jag att de har väldigt fint bladverk. Mm. Men jag gör en massa knäppa grejer med de här. Jag gör eh, pelagonsgelé. Ja. Jättegott i vilt. Det är inte giftigt eller farligt Nej, Det är väldigt starkt. Mm. Använder du den här typen, mm. då? Som är verkligen... som, antingen med en äppeldoft, och det finns med några lite kaneliga mm. och sådär. Kan jag kan ha glass med dem. Jättegott. Sallad gjorde du också i din Sallad boksen, har jag med i boken. En, en pelagonsallad. Mm -hmm. med, med blommorna som dekorationer ja, som man men bladen ger smaken och blommorna är för, mest för ögat. Och allt kan man äta? Allt kan man äta. Ja. Du, sen gör du sånt här för att lägga det vint, sommaren på burk kan man ja. nästan säga. De här gurkorna som jag förstod är från din morfar. De är inte så gamla, men, de, <laughs> men receptet är gammalt. Ja. Det där, är, det där är... Min morfar gjorde med vitlöksklyftor, och pepparot och senapsfrön och en jävla massa dill. så jag senapsfrön? Det gjorde jag kanske. Både ljusa och mörka senapsfrön. Det blir lite mer östeuropeiska gurkor. Ja. Jag och Isabella brukar slåss om det. Hon säger att det där är polska gurkor och jag säger att det är judiska gurkor. Isabellas gurkor som också är ja, med Hennes och... mamma gör också jätte, goda gurkor. Och de här gurkorna har växt upp i ditt växthus. Du skriver mm. i boken att du gjorde inte enligt konstens regler. och de kom ändå. Ja, därför att de där gurkorna ska, ska enligt anvisningar egentligen inte trivas i växthus. Äh. Så de behöver liksom vara ute på friland för att bli pollinerade. Så har man dem i växthus så måste man äh, låta dörren stå så de kommer in, bjuda in insekterna som mm. ser till att sköta pollineringen. Och då funkade det där, för de blev Verkligen. ju fantastiska. Tack. Du, sen är det geléer och sådär. Det gör man inte så ofta längre men det ser väldigt härligt ut i burkarna. Jag gillar ju det. Det där är vita vinbärsgelé. Alltså, jag vet inte vad man säger, vit vinbärsgelé mm. eller vita vinbärsgelé men... Gott till höststekar och och sånt här. Mm. väldigt härligt. Det är vilt. Och sen blev jag så nyfiken på den som står närmast dig där. Vad är Det Det är favoriten. Ja. Krusbär och eh, kardemumma. Fantastisk kombination. Den ser inte så kul ut. egentligen. krusber är lite svårt att veta vad man ska göra med dem. Tycker du? Ja. Jag tycker Jag att nästan Krusbär är det bästa som finns. Att eh... ja, äta så där direkt tycker jag är gott. Med Ja, men pajer, och mm. chutney, och sylt... Du kan ha saft. Jättegott! Mm. Enkelt. Det som är roligt i, i din bok är ju att det inte bara är vackra bilder och, och, och trädgårdstips, utan det är också att man kan äta. Och, mm. och det är kul att laga sånt. Eller odla sånt som man kan äta. Sen. Jag värnar ju mycket om det att man ska ta tillvara på det som växer i trädgården och inte bara låta det förfalla. Och det är ju väldigt mycket sånt här som har gått i glömska som våra mor- och farföräldrar höll på med, som, som folk inte har varken tid eller lust till ork ork till längre. Man köper liksom heller färdigt till hyllan. Och jag tycker att det är... En otrolig tillfredsställelse att, att göra och ta tillvara och förädla det som växer i, i trädgården. Mm, och det, det kan man ju se ibland, tycker jag. Man blir alldeles, vad gör ni? De folk som river upp sina trädgårdar oh. utan att ha gått igenom oh. och tittat, vad är de där små vissna grejerna? Mm. De har kanske tagit 20 30 år och växa till sig. Och träd som man såg, folk ja. såg ner ja. utan att ha tänkt igenom ordentligt. Mm. Du det här, om vi tittar på frön för det är fortfarande tid att odla frön hemma i fönstret eller någonstans där det är soligt. Mm -hmm. Vad har du satt här då? Jag har ju massor med sådana här hemma. Mm. Det här som jag tog med mig här, det här är något som jag prövar alltid. Något nytt varje år, då tänkte jag att jag skulle pröva gojibär. Ja, vad kul! Ja, vi får ja. se om de... Går det. det? Som kommer ut. från Kina, va? De tycker inte att, att är det är det den som har kommit upp redan? Som, ja. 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 men de, håller, de gillar ju dessutom eller tålfrost. Så de kan man liksom ha i vårt klimat när man väl har fått igång dem, mm. tror jag. Och det här är något som du älskar, vad jag förstår. Ja, jag har massor med tomater. olika typer av tomater. Ja. Och det här ska bli chili som ju också är också roligt för att det, är det där, att det ser rött och kul ut i växthuset. Och man kan torka sen på hösten om man har för mycket. Det är jätteenkelt att hänga upp. Då. Jag tycker det är kul också att säga att det behöver inte vara så märkvärdigt när man börjar odla Verkligen egentligen. Inte. Det här 20 växthuset är så där dröm men Jaha. man kan göra som din morfar gjorde. Man behöver inte ens ha, men man kan liksom ha en, en lutad, en lutande gammal fönster, gammalt fönster ja, mot en vägg, bara det blir det ju liksom och varmt. Ja, och varmt och, och, mm, och lite Och gamla sådana här fönster kan man ju faktiskt hitta på blocket och banan. Precis, och, och, och det ger lä och, och, och därunder växer det jättebra. Mm. Väldigt härlig och inspirerande bok. tycker Jag tack, och, Jag vet inte vem jag skulle vara i den. Där boken. <laughs> inte Rabarber tror jag inte. Kanske snarare Pelagon. En doftpelargon får du bli. Ja. Eller också en pion. Men de har så kort liv. Andra Nej, Själva blomman, ja. Men växten är ju Nej, är för alltid. Växten. Jag tycker att du blir en pion. Ja, tack. Tack. I min läsningsblomma också mm. faktiskt. Eh, Mikael, tack för att du kom hit. Tack för att jag fick komma hit. Nu har jag bjudit in en annan favorit, nämligen Johan Rabeus. Och det ska bli jättekul att höra. Vad hämtar han allt det där som man ser på scenen? Det är demoner och det är allt möjligt annat. Är en sån i verkligheten?